Nu ska vi prata om mytomani, mytoman. Och Anders, är det här en diagnos eller vad är det för någonting? Nej, det är inte en diagnos, utan mytomani är ett symptom, säger man det, som kan vara en del av en diagnos. Mytomaner brukar också uppfylla kriterier för andra diagnoser, till exempel antisocial personlighetsstörning eller narcissistisk personlighetsstörning. Så. Mm-hmm. Så att, men det här, om du skulle titta på det här mytomani, då, vad skulle du säga om det? För det skapar ju problem, inte minst för de som lever med någon som hela tiden ljuger, eller vad då? Ja. Hitta på historier. Ja, precis. Alltså, alla människor ljuger ju någon gång, de flesta i alla fall. Vi säger att maten smakar bra fastän vi egentligen inte tyckte det och så vidare. Så det behövs ju för att vi ska kunna fungera socialt. Mm. Men vissa människor ljuger tvångsmässigt. Och det brukar man kalla för mytomani. Och vad är, hur ser det där tvånget ut? Ja, tvånget är att de kan inte riktigt styra över det här. De känner en enormt stark drift att ljuga som de inte riktigt kan kontrollera. Och det brukar ofta vara personer som har dåligt självförtroende som gör det här. För det är alltid för att man ska framstå som bättre, större, märkvärdigare. Ja, oftast så är det så att man vill framstå som mer märkvärdig eller att man känner personer som är det, eller att man har ett intressantare liv då, så att säga. Så drivkraften tros vara ganska tvångsmässig. Sen, de här personerna vet ofta inte om själva att de gör något sjukt. Om man tar tvångsmässighet i övrigt, så känner de flesta som är drabbade av det. De förstår att de gör något som är märkligt när de måste kontrollera dörren 20 gånger eller så. Det känns jagfrämmande. Mm. Men hos mytomaner så är det inte så. De har ganska dålig självinsikt, skulle jag säga. Mm. Den här illustrationen är lite Pinocchio fast 2.0, får man ju säga, vad som händer. Man låser in sig i en orimlig situation sen. Omöjligt att ta sig ur. Ja, man målar in sitt hörn med lögner. Och det finns psykopater ljuger också. Men då är det drivkraften liksom mer cyniskt att skaffa sig fördelar. En psykopat ljuger inte för sakens skull. Han eller hon ljuger för att skaffa sig fördelar när det passar honom. Och så struntar han om det är sanning eller inte och har inget dåligt samvete. Medan en inte lika utstuderat ofta hos mytomaner. Det är mer, det är liksom, de kan inte hejda impulsen. Men hur hjälper man en mytoman att bli av med det här? För det kommer ju, den sån här person hamnar ju i svårigheter. Så är det ju. Det är jättesvårt därför att de här personerna saknar självinsikt ofta. Psykoterapi skulle man kunna prova. Det är nog det enda sättet, tror jag. Men det är fascinerande hur outforskat mytomani är. För det är det faktiskt. Det har gjort väldigt lite forskning kring det och kring behandlingen av det. För det sägs ju så här lite slarvigt, hon eller han är mytoman. Mm. Men det är ett begrepp som man bara slänger ur sig. Sen finns det en mycket allvarligare störning när det gäller det här. Ja, det har nog blivit gått inflation i att använda det här uttrycket, därför att det finns ingen tydlig gräns mellan vad som är mytomani och inte. Och då har det börjat användas till höger och vänster. Men för kanske någonstans kring 1% av befolkningen, de ljuger tvångsmässigt på ett sätt som då liksom är påverkande. Vad händer om man avslöjar en mytoman? Ja, det är en bra fråga. Det beror lite om en mytoman har dålig självinsikt, men om de ljuger på psykopatbasis så blir de förbannade. Mm. Det skulle jag säga. Ja, det kan de ju bli. En psykopat har inte den självinsikten heller. Så att det beror lite på vem det är. Är en mytoman, skulle du säga, också oemotionell? För vi saknar den här viktiga empatiska biten. Nej, det kan man inte säga. En psykopat är det, men en mytoman är inte det. Och sen så går de här sakerna naturligtvis nära ihop i varandra. Men det finns en känt fall, en mytoman, en spanjor. Mm. Och han påstod att han hade suttit i koncentrationsläger under andra världskriget. Och sen blev han väldigt uppmärksammad för det här, och han ledde en organisation för spanjorer som hade suttit i koncentrationsläger. Mm. Och han fick priser för det här, och så visade det sig, alltså efter millennieskiftet, 60 år efter inträffandet, allt var en lögn då. Och han hade liksom bara fortsatt med det här för att han framstod som mer och mer viktig. Men han betonade i sitt försvar att han gjorde det av en god anledning, att han ville belysa de hemskheterna som hade hänt under kriget. Så vad hände med honom? Ja, han blev ju skandaliserad naturligtvis av det. Men det var liksom att det var bara lögner staplade på varandra, och sen så, precis som du visar med bilden av Pinocchio, sen har man målat in sitt hörn och så är det svårt att ta sig ut. Liksom. Men du, jag tänker på, barn ljuger ju ofta innan de förstår konsekvenserna snabbt, för att det verkar vara liksom nästan ryggmärgsreflex om man vill komma ur någonting fort. Mm. Så att, men när utvecklas mer det här på allvar, om det är
en, vad ska man säga, en personlighetsstörning. Ja, då brukar det vara sena tonåren man märker det här. Mm. Då brukar jag debutera. Hur ska man göra om man lever med en mytoman? Den personen skulle ju bli rasande och bli avslöjad. Om det är en psykopat så blir en person rasande. Och sådana ska man inte leva med, kort och gott, om man ska hårdra det. Men jag tror att mytomaner ska man ändå konfrontera med och uppmana att söka hjälp. Och det är intressant att det faktiskt gjorts forskning som visar att mytomaner har förändringar i hjärnan. Man har kunnat se att den främre delen av pannloben, alltså den som sitter rakt bakom pannan, den delen av hjärnan har lite mindre grå substans. Och det är hjärnbarken, den yttre delen av hjärnan, ser lite annorlunda. Sen är det svårt med den typen av forskning, för man vet inte om det är den förändringen som orsakar beteendet. Men det är ändå intressant att man börjar liksom dissekera isär de här beteendena biologiskt och förstå lite mer vad de beror på. För jag tänker, om man i terapi eller i kontakt med någon som ska hjälpa en, att det kan vara ganska skönt att man inte behöver upprätthålla hela den här lögnen, som ju kan bli väldigt svår att upprätthålla. Verkligen. Och att få vara den man är liksom. Ja, exakt. Och det kanske nog var första steg till att ta sig ur det här liksom. Mm. För jag tror att i grund och botten måste det vara jobbigt. Den här typen av tvång leder ju till ett lidande för den. Och sen då konsekvensen av det blir ett lidande. Liksom. Det är ju ändå ovanligt att man har det som en personlig störning, låter det som på dig. Ja, alltså det är ett mytomani är ett symptom som ofta följer, och de som har det har ofta andra personliga störningar, till exempel psykopati eller narcissistisk personlig störning eller emotionellt instabil personlig störning. Hur ofta har du mött det i det som läkare? Jag har inte sett det så mycket faktiskt, och jag har misstänkt det några gånger, men det är ju otroligt svårt. Du kan inte direkt gå på en person då och säga, stämmer det här verkligen? Nej, det blir ju konstigt att göra det, och en del tror att bara för att personen inte tittar in i ögonen så ljuger de, och så är det inte. Man kan inte ta det på det. Mytomaner, de tittar oftast för länge i ögonen, så de är nästan överdrivet tydliga i att de talar sanning på något sätt. Så att det här är oerhört svårt att upptäcka, och jag brukar personligen tänka att om något låter för bra för att vara sant så är det förmodligen det. Mm. Det tycker jag är något att hålla i liksom. Du, det här är ju intressant, för det är ju också mytomspunnet med mytomaner. Genom historien, man tänker liksom, det måste ha funnits storhetsvansinne inblandat i det här. Ja, narcissism går ofta hand i hand med det här. Och jag brukar tänka att vi människor är utvecklade för en värld där vi har levt i grupper om kanske 100-150 personer. Och där i de grupperna har statushierarkier varit extremt viktiga. Mm. Och det är det ju naturligtvis i vårt samhälle också. Men att göra olika saker som avancerar en i hierarkin har varit viktigt för ens överlevnad. Och att en del då uppvisar ett beteende där de liksom ljuger för att försöka klättra i det här. Det är inte det minsta konstigt biologiskt, tycker jag. Vi hade ju en historia, en man som blev vald till årets svensk och den berömda doktorshatten som hade ljugit hela vägen om sin akademiska examen. Ja, exakt. Och stod då inför hela svenska folket och fick det här utmärkelsen. Det måste ju vara ett fruktansvärt fall sen när det avslöjas. Ja, det är ju det. Och det återspeglar nog den här tvångsmässigheten som man ser ibland, att de lovar, var ett fall i Sverige med en man som hade lovat att han skulle gifta sig, att påven skulle vara vigselförrättare och att Barack Obama skulle komma till bröllopet och så vidare. Och den typen av lögn kan man inte slingra sig ur. Nej. Det går ju inte. Och det tror jag återspeglar tvångsmässigheten i det här. De här personerna kan inte sluta. Då, så att Sen, så ur psykiatrisk perspektiv så är det intressant att se om det finns någon annan, en depression eller ett ångestsyndrom som man kanske kan behandla och så är den därigenom då hjälpa dem. Men det gäller ju att ha någon slags självinsikt. Och det saknar nästan alla. Så vad var det du sa som är bra? Är det för bra för att vara sant, och är det nog inte sant? Exakt. Nej. Det tycker jag är en bra tumregel. Tack så mycket, Anders, för att du kom hit.